Hej allihopa! Idag ska vi spela ett spel här på Friv. Man kan hitta Friv på Instagram. Och där finns det massa olika spel, men verkligen inte lika mycket som Roblox. Men nu kör vi. Oj. Ja, just det. Här är bussen. Det laggar väldigt mycket nu. Så, jag vet vad man ska göra. Nu är det bara att gå in här. Så. Nu kan vi inte... Nu behöver vi att vi behöver Pokémon liksom. Eller Pokémon och Pokémon. Man behöver liksom varelser för att besegra andra för att få andra. Gud. Ja, jag vill den. Yes! Det där var den bästa jag kunde få. Jädrigt bra musik. Men jag tycker det laggar så mycket för mig. Okej. Okay. Jag är level 2, han är level 1. Men nu måste vi fightas. Kom igen! Vi kan besegra honom! Vi måste... Ett slag till och han är död! Ett slag till! Men! Yes! Snart kommer våran... Bli... Vad heter... Så! Nu är spindeln här, så vi måste försvaga någon. Sen kan vi kasta på det. Och då får vi en till gubbe. Jag tycker inte den här. För den där, ja. Jag vill ha en, liksom... Jag vill inte ha dig. Jag vill ha en, vad heter det? Inte en samtyp. Inte en samtyp har jag sagt. Jag vill ha en bläcktyp. Okej, jag tror att det måste bli en sån typ. Jag vet inte varför. Jag vet verkligen inte varför. Men. Det måste det. Ett slag till så tar vi det där spindelnätet. Så. Nu ska vi bara ta spindelnätet. Men han måste slå först. Jebo. Nu. Yes! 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 Nu! Trycker vi på healing så alla healas upp. Det laggar. Wow! Vad är det som är... Jag älskar bara musiken. Men sluta lagga. Men nu ska vi fightas. Vi behöver bättre typer. Jag vill också ha en, vad heter det? En black typ, för då kan vi, om det kommer en sån här typ, då kan vi bara blacka ner den. För black typ är effektiva mot de här bix-typerna. Och ingen är effektiv mot samtyperna. Den här är inte effektiv. Eller den här är effektiv mot black, för sand mot liksom gift. Vad kommer liksom vinna? De här är liksom... De är lika bra mot varandra. Hoppas vi vinner den här fighten nu. Det hoppas jag verkligen. Ett slag till och han är död. Kommer vi klara oss? Nej. Nu kan vi välja den här. Så. Nu är han död. Bra. Men varför... Varför uppreagerar sig inte den där som vi ville att de skulle uppreagera?
Hylla! Nu ska vi gå hit, tror jag. Han är en boss. Nej, vi kan inte möta bossen. Kan inte möta boss. Det där är aldrig för svår. Gud. Jag måste... Herre min gud. Nej. Alltså... Okej, bra, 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 bra. Nu har vi en kamp. Eltyp mot eltyp. Kom igen nu. Nej, har han corona? Nej, det betyder att vi kan slå på oss själv. Alltså det är så sjukt. Jag är inte corona. Alltså nu missar jag. På. Men du. Okej. Vi kan inte möta den. Det är ju ganska självklart. Men kan vi möta en sand? En enkel sand. Jag vill möta en enkel sand. Snälla. Please. Okej. Men kan jag få någon så här att jag går in på någon? Eller? Yes! Oh! Jag vill du one-shotta mig. Nej, jag ska vi göra sånt där. Oh my god! Såklart har vi ingen sån. Det var världens bästa timing. Kom igen nu. Nu. Ja, men varför pratar vi alltid svåra liksom? Okej. Jag tror att vi inte är redo för det här. Så jag tror att vi måste gå hit. För det här finns det mycket enklare. Så att säga. Kolla här till exempel. Här kommer det finnas mycket enklare. Men kan jag möta någon eller? Men kan jag möta någon? Det skulle vara jättesnällt. Jag kan inte. Vad är det här? Jag kan inte. Jag måste väl kunna möta någon här. Det måste jag väl. Det gick jag inte gå vidare. Men va? Jaha. Vad är det där? Är det där typ en flygande ö? Jag har ingen aning. Men nu, det är en kamp. Han är level 2, jag är level 2. Jag gör mycket mer skada än honom. Det här tar vi. Det här tar vi. Jag gör mycket mer skada än honom. Vad är det där för ultraslag? Jag vill också ett ultraslag. Jag vill också ultraslag. Men va? Kommer jag dö nu? Eller? Kommer jag vinna? Jag vann! Yes! Jag fick corona! Så jävla nice! Nu. Kolla! Nu är level 3. Så nu skadar min mer. Och jag. Kolla! Kolla! Det där är corona. Så nu kan jag splasha corona. Så antingen. Så. Om en slår mig. Om jag tar corona på den. Och en person slår. Försöker slå mig. Det är 50% att han slår sig själv då. Och han förlorar liv. Och det är min tur sen. Eller
att han slår mycket, mycket mjukare. Och det skadar också lite när man splashar corona. Den där bossen är vi inte rädd för. Jag har också corona nu. Exakt. Njut av det där. Ja, please, please. Nej. Han har också corona. Corona. Jag kommer bara ta corona. Alltså. Han missar. Alltså. Gud. Alltså. Han har typ inte gjort någon skada ju. Nej. Okej. Okay. Corona. Nej. Ett slag till. Om vilken attack som helst. Då kan han dö. Han slog sig själv. Att det här. Ja just det. Vi skulle inte döda honom med corona. För jag vill ju helst få den där andra att upplevlas. Egentligen. Men okej. Okay. Alltså jag kan inte missa två gånger i rad. Kom igen nu. Alltså jag kan inte fejla på det här. Så. Sådär ja. Jag tror faktiskt att det här är min sista runda. Så. Jag måste bara. Yes! Han slog sig själv igen. Vi måste bara ta nät. Hej då allihopa. Jag ska inte spela så mycket mer. Jag slutar. Nu.